Dags att njuta av Dan Anderssons powerbygge i Örbyhus i Uppland. Jag har en T22 från 48 som jag satt i en Rover 3,5 liters aluminiummotor i. Det är ungefär mellan 150-170 hästar. Den här byggde jag för 4 år sedan ungefär. Det här är min trädgårdstraktor, en John Deere 111 från mitten på 70-talet någon gång. Den har jag satt i en Suzuki 400-motor i. Så.